Santa Barbara är ju ett ganska kul område för just Pinot Noir. Har du något som du kan berätta om? Ja, men det är väl framförallt att vi blev väl bekanta på riktigt. Om man har sett filmen Sideways så är det ju inte... Alltså det är ju Santa Barbara de befinner sig, och det är också området, vinområdet som ligger, eller det kändaste som ligger i närheten av Los Angeles. Det ligger nordväst blir det, om Los Angeles. Och dit man kan åka på en, är man i Los Angeles, ja, kan man åka dit på en dagstur, och så går man på såna här, de här vinbarerna eller vad man ska säga. Ja, och det är en massa kända restauranger och ja, vinbarer, och du kan ha provningar på vinerierna, och det är en väldig business och ja, turism där. Santa Barbara är också fyllt av limestone, vilket gör att det är alldeles utmärkt kalksten, vilket är den jordmån, om man ska säga så, som Pinot Noir och Chardonnay trivs allra bäst i. Det är ju bara att titta på champagne eller fans eller något liknande i världen. Ja. Så där det finns kalksten, där växer det Pinot Noir. Exakt, det är väldigt lämpat för det. Det är också ganska kul när du pratar om med de här med Dalarna och det. Att man tänker ju, alltså, och det här gäller ju egentligen Kalifornien överlag, alltså det är ju, som vi sa, det är ju ändå 1000 kilometer från norr till söder. Det finns otroligt mycket mikroklimat, som man kallar det för. Så det finns liksom inget enhetligt här, utan så här, en del kan vara ganska sval, för det finns mycket sol, det är för mycket sol, men det är också jättestor påverkan från Stilla havet. Ja, och det är mycket olika dimmor, och det finns ju hur mycket olika som helst. Exakt, altituder, och det är många olika jordmånstyper och sånt där. Det ska vi säga om det här vinet, att den här firman grundades 1984 av Adam Tolmach. Jag kanske uttalar hans namn fel här, men och han driver det fortfarande idag tillsammans med sin fru, Helen. Och han, Adam, var även med och startade Aubon Climat, som också är en bra producent av med Jim Clendenen. Ja. Jag känner han lite grann faktiskt. Jag träffade honom vid flera tillfällen. Ja, han är en riktig legend i Santa Barbara, kan man ju säga. Ivig person. Och namnet kan ju du också, det har ju du koll på. För man tänker så här, OGA och sådär, men det är helt inte så. Nej, det är mer göteborgskt än så. Oh hi. Oh hi. Det är bra att komma ihåg. Oh hi. Ja, det är ett speciellt uttal. Ja. Men vi måste också dofta och smaka. Jag har redan gjort det, men vi måste prata om det. För det här är ju liksom... Men det här är ett county wine. Mm. Så att de köper bara in druvor. De har inga egna druvor. Utan de köper in... Och... Fast de köper per hektar och inte per kilo. Ja. Men då har de köpt från hela Santa Barbara County. Inte bara från någon specifik vingård. Det här är otroligt tjusigt, alltså, tycker jag. Elegant, verkligen pinoigt. Mm. Ja, det är otroligt rent rödbärigt. Mm. Och det här sandelträ som jag alltid brukar komma till. Den här som man har som i te... tedoftande, ja, precis. Eller så här, rökelser. Liksom. Ja. Det finns det där något så här parfymigt kryddigt över det. Det gör det verkligen. Men som är väldigt attraherande. Alltså det blir väldigt... Det finns någon sorts, jag brukar kalla det för en sorts parfym. Alltså det finns en så här, att det är en otroligt eterisk, härlig, underbar doft faktiskt. Ja, det är det. Som också inte, så det är jättegott, och så det, jag tycker det är massa färska, så det är jordgubbar och lite så smultron också, men det finns också en citrus, så apelsin, blodapelsin. Lite blodgrape touch som också är jäkligt läcker, alltså. Ja, lite grape, ja, det stämmer, och det gör ju att det får den här, alltså det ger en extra kick till syran som gör att den blir så mouthwatering, som man skulle ha sagt då i USA. Ja. Riktigt saliverande. Verkligen. Och det gör ju att det här är ett utmärkt matvin. Alltså det är super... Alltså man blir ju hungrig bara man doftar på det här, tycker jag. Och funkar ju till hur mycket som helst. Jag tänker så här, liksom, hela grillad kyckling. Det här, vi snackar ju... alltså fisk i alla dess former. Så här, ja, men grillad eller stekt fisk. Ja, verkligen. Lite kraftigare... Och här igen, örtbakad helkyckling. Oh, det är så här, jag kan inte släppa det. Nej, men det är så gott. Också rotsaker, rostade rotsaker. Lite så här, du vet, jordärtskocka och de där typen av grejer. Skulle vara så fruktansvärt gott. Och har så pass bra syra så man kan gärna drämma till med en så här fet bearnaise på alltihopa också. För att så här, det här vinet, det passar ju det.